Vi gjorde en Instagram-post där folk fick utmana mig i lite olika utmaningar för att kunna vinna sin gula tisha och lite coins. Och jag ska besöka första personen här nu som sitter i C-hallen som har utmanat mig i pingis. Han har ingen aning vad han har gett sig in i, men vi får se om han har vad som krävs för att vinna sin gula tisha och lite coins. Så vi går in och hittar honom. Okej, C1608. Jag tror vi ska in till premiumområdet, Daniel. Hoppas de släpper in oss här. Okej, där är vi 19. 17. Tjena! Var det vi som skulle spela pingis? Yes! Vi har hittat vår guy. Tjena, man. Tjena. Vad heter du? Samuel. Samuel. Okej, då ska vi spela pingis för att du ska vinna en gul tisha. Och även lite coins ska du få också om du vinner. Har du spelat mycket pingis? Jag spelar lite i skolan också. Okej. All right, då tar vi oss bara in till premiumområdet och sen så kör vi så får vi se om du har vad som krävs. Let's go! Sådär, då har jag och Samuel snackat lite och vi har kommit överens om att vi ska spela till 11 och det är 3 servrar var. Låter det bra, Samuel? Ja, låter bra. Okej. Har du varit här nere och spelat någonting pingis nu under så att du är lite uppvärmd? Ja, jag körde en match på min tjej. Okej, hur gick det? Det gick bra. Det gick bra? Ja. Okej, så självförtroende är där uppe? Ja. Okej, då tar vi ner det. Kör vi! Du får inte vara i vägen nu sen, då. Jag vet hur du brukar göra med dina sån. Ska ta en close-up mitt i matchen och sånt. Två lika! Jag känner mig uppvärmd. Det här känns som det går bra. 9-4. Nej, det går inte så jäkla bra. Backhand! 11-5! Jag vinner! Sådär, Samuel, hur tyckte du att det där gick? Var det din, kom du upp till din bästa potential eller kände du att du inte riktigt levererar som du brukar? Nej, det gick inte så bra. Du är lite besviken över din insats? Ja. Alltså det är ju lite svårare att spela när det står saker på spel. Det är lite lättare för mig för att jag har egentligen ingenting att förlora. Men du får ju givetvis den gula tishan i alla fall för att det var så himla kul att spela. Så här får du den och sen så får du 8 stycken coins av mig så att du får 2 snor på hjulet. Så hoppas jag att du både vinner med tishan och med coinsen. Ja, tack så jättemycket. Tack som fan. Bra match. Tack. All right, då går vi vidare och ser om någon annan kan slå mig i något annat. Okej, nästa person sitter D5716. Så här är D57, då borde 16 vara rätt ner här. Så där, då känns det som vi har hittat vår guy. Tjena min vän. Tjena. Vad heter du? Isak. Isak, trevligt att träffas. Jag heter Sia och du har utmanat i lite tävling för att vinna en gul tisha. Ja. Och du har dina polare här också som sitter här bredvid. Och du kommer representera alla tre här, så om du vinner över mig så får ni alla tre gula t-shirt, okej? Okay? Ja. Jag har köpt en grej som jag inte har testat än, som jag tänkte kan vara roligt, som är jättefjantigt egentligen. Men jag har köpt en sån här boots basketboll grej. Så jag tänker att vi skjuter 5 skott var, den som sätter flest vinner. Låter bra. Okej? All right, du ska sätta upp det här så kör vi direkt. Vad spelar ni för någonting där, grabbar? LOL. Spelar ni LOL? Ja. Vad menar ni? Top. Du är topp. ADC. Och du är ADC. Är det ingen av er som är supporten då eller? Support. Okej. Okay. Ja, jag spelar lite support men jag spelar bara shaker då. Ah, shaker support. Det är riktigt cancer att möta. Alltså. Okej, Isak. Nu har vi riggat upp vår lilla mini-basketplan här. Tror du att det här är någonting som du kommer vara bra på? Nej. Inte alls. Men känner du dig självsäker? Jag är nog inte heller så jätteduktig på det här, men hur många tror du att du sätter av 5? Jag vet inte. Förhoppningsvis 3 i alla fall. Du tror du sätter 3? Okej, okay, då gör vi så att jag börjar, ser vi hur många jag sätter och sen är det bara för Isak att försöka slå det. Så vi kör igång direkt. Första. Nej! Vad fan händer där? Ah, nej!
Peter! Ah! Äntligen detta! Ja då! Okej, vi satte en av fem. Jag är faktiskt nöjd med det. Det här är svårare än vad det ser ut. Okej, då sätter jag en av mina fem försök. Då räcker det för dig att då måste du sätta två. Får du en så kör vi sudden death. Så förlänger vi det lite. Mm. Så att det är bara att köra. Du behöver två för att vinna. Okej. Han måste fortfarande sätta en till. Han har tre kvar. Han tar den! Okej, vi kör dina fem. Jag vill se hur många du sätter. Du har satt två av tre. Oh my god! Han satte tre. Han har satt tre av fyra. Han har en sån hemma, jag vet. Han har en sån hemma. Oh my god! Okej. Det var en total utklassning. Det gick inte som Rico Pingisen. Han satte fyra av fem. Så att han har ju definitivt gjort sig förtjänt av den gula tishan till sig själv och sina polare. Och så ska de även få lite coins att spela för i våran monter också. Så att det ska vi dela ut nu. Hade ni mycket förtroende för att Isak skulle klara det här? Jo, Isak klarar allt. Ni ska få era gula tishor. Får du din gula tisha här? Tack så mycket. Varsågod min vän. Tack så mycket. Tack ska du ha. Och sen så ska vi ju såklart se hur mycket coins vi har här som vi kan dela ut till grabbarna. Får du en snurr på hjulet där. Och så får du en snurr på hjulet. Här tack också. Fan, detta var kul grabbar. Tack så fan för att vi fick komma förbi. Då får ni ha ett riktigt nice DH. Så ses vi förmodligen i montern imorgon. All right. Då går vi vidare och ser vem mer vi hittar. Okej, sista personen vi ska besöka sitter på rad D33, plats 39. Och det är precis i närheten här så att vi går och kollar om det är någon som är där. Så där har vi hittat tre stycken grabbar som har utmanat mig som ska få chans att vinna gul tisha dem också. Så vilka har vi här? Vi har Kristoffer Johansson. Kristoffer, Oskar, Rasmus. Och Rasmus har vi här. Och jag ska möta en av de här killarna i Brawlhalla. Jag har aldrig spelat det och han påstår att han aldrig har spelat det heller. Men jag tror på han, så vi ska köra en riktigt noob game Brawlhalla. Vinner han över mig så får de alla sina gula t-shirts och lite coins. Så vi hoppar in i det. Hur funkar det här nu? Kontroller och sånt? Vi får lära improvisera bara. Vi bara spammar. Du använder de här för att typ så här slåss. Okej. Okay. Så du spammar den och åker den där. Okej, okay, så det här är mina precis. Och här går jag runt och hoppar den. Jag vill vara orken. Han ser farlig ut. Jag känner här också, trollet. Det är fair fight då. Okej, okay, fair fight. Ja, det är sant. Fair fight. Okay. Så du har inte kört det här så mycket? Nej, jag har ingen aning. Jag använder man musen också. Ja, det kan man göra. Oh, yes. Så man har dubbelhopp? Ja. Nej, du får ha. Du får ha. Jag kan ta strål. Jag bara springer förbi allt. Yxan känns mycket bättre. Så ja. Åh, vad fan var det då? Nej, jag bara spammar på min kyrka. Jag vill ju också ha tips. Nej, fan inte jag vet. Nej! Nej! Victory! Bra match. Det var en väldigt jämn match, men det slutade med att jag vann. Men jag hade ju väldigt bra coachning här. Så att killarna ska givetvis bli belönade med varsin gul tisha ändå. Så att grabbar, här har ni. Nej, det är schysst. Du ljög inte när du sa att du inte har spelat det så mycket innan. Katastrof. Klart så får du också en. Och sen så ska ni få lite coins av mig också, grabbar. Det är Är ni från Jönköping eller? Nej, Göteborg. Ni är från Göteborg? Jag jobbar också i Göteborg. Där får du ett snurr. Tack. Du får varsitt snurra uppe i montern så hoppas jag att ni vinner. Tack så jättemycket. Bara så det var fyra stycken. Så, får du ut fyra stycken här också. Avslut. Okej grabbar, tack så mycket. Ska jag inte störa er med? Nej, det är ingen fara. All right. Tack själva. Ha det bra. Tack. Ha det gett på oss. Sådär, det var utmaningarna. Så att... häng kvar på YouTube-kanalen, det kanske kommer någon film till. Annars så ses vi i framtiden. Ta hand om er.